sen som tändes upp till det och det. Aldrig ska han se sin vän igen. En halv kilo mynter, ett kyss på ett kin. Den som handlar slik må vara blind. Den som handlar slik må vara blind. Vem har rätt till att avtala en pris för ett liv? Vem har rätt till att sälja sin röst? Här har du kontrakt om sätta jag skrin. Vill du göra ditt eget bästa? Vad du har gjort det är friheten din. Du kan starta på nytt.